Vi har varit i butiken, den här gången på Lidl, och hittat, jag tror nog det här är den mest konstigaste kombon man kan få i chipsväg. Matriket här, svenska chips, salt och knäcksmak, alltså nu har de gått bananas. 15 spänn, 200 gram, vi ska väl öppna och smaka, hur tokigt kan det bli? Eller vad tror ni? Ja, men luktar ungefär chips, och så har jag öppnat en påse med gräddkola. Jag tycker kombon är lite sådär, men vem vet, jag har ju smakat annat som var konstigt. Så här såg det ut. Mm. Vi tar upp lite chips och så tittar vi på dem. Alltså, det känns inte som att de är lövtunna, fast de ser tunna ut. Väldigt skev bild i min skalle. De är inte lövtunna, men någonstans en hybrid mitt emellan. Det är jag inte gillar. Men om vi nu ska ta smakmässigt, väldigt konstiga. Jag får inte ihop det i min skalle på något sätt, men det smakar knäck. Knäck som man äter ut i jul. Salt, chips. Ja, vad säger man? Det här är typ så, alltså. De går att käka, men det är inte mycket mer än så, alltså. Vi ligger tillbaka de sista två. Det här är inte mycket mer än 4 betyg, och det är jävligt högt. Skulle ni besöka en Lidl och plocka hem en sån här och köpa? Gör det, testa. Döm sen. Det här är så konstigt. Det är helt utanför mina smaklök. Alltså, nej men, nej. De går att käka. Jag ska käka upp påsen, men inte idag. Så tack en gång för att ni kollade på min kanal. Jag hoppas verkligen att ni har ett eller annat som inspirerat en sån här tokig grej. Det här är tokigt. Så ses vi i ett kommande klipp, får ni ha det. Tja!